433, Matematik 2a och Matematik 2b. Lösekvationssystemet med additionsmetoden. Så om man tittar på den här ekvationen nu då. Vi har positiv och negativ där redan. Och här vi har positiv och negativ redan. Och det är, de är jättebra kandidat för att bli av med. Därför du har redan motsatta tecken. Det är bara motsatta koefficient du vill. Det är bara samma koefficient du vill leta efter. Så i A, om vi börjar med A. Aha, var är min? Har den. Förlåt. Om vi börjar med A nu då. Det är liksom för positiv 3 där. Jag har negativ 3 där. Jag vill ha motsatta men samma koefficient men motsatta tecken. Då förlänger jag den här med 3. Men jag kan inte göra den utan att göra till hela. Så jag måste göra den till hela. Jag förlänger den med 3. Så har jag första ekvationen. Gör vi ingenting av. Jag skriver bara 2x plus 3 är lika med 31. Och den andra får jag 15x minus 3 är lika med 3. Alltså för, jag förlänger varenda term med 3. Så 5 gånger 3 är 15. 1 gånger 3 är 3. Alltså med negativ. Negativ 1 gånger 3 negativ 3. Och sen 1 gånger 3 är 3. Och sen adderar jag den. Jag skriver kanske att det är 100 så att ni förstår. Där är det. Så har vi 17x är lika med 34. Och då dividerar vi med 17. Dividerar vi med 17. Så har vi x är lika med 2. Där är en annan penna för det nästa. När man är klar med den så har vi, kan välja vilket som ekvation 1 eller ekvation 2. Men jag brukar välja den som är enklaste och ingen negativ. Den här grejen är negativ, enklaste men det är negativ. Så jag kan välja ettan. Så väljer jag ettan där. Så har jag 2x plus 3y är lika med 31. Så ser ni är x är 2. Så 2 multiplicerar med 2 plus 3y är lika med 31. Minus 4 där. Det blir positiv 4 där. Motsatsen är negativ 4. Här är 3i är lika med 27. Så har vi dividerar med 3. Dividerar med 3 så har vi i är lika med 9. Så har vi svaret för A. Har vi x är lika med 2. I är lika med 9. Nu är det B som vi ska ta hand om nu. Ser ni att det är negativ 2. Men jag förlänger B med 2. Positiv 2. Så har jag 2B där. Men jag måste göra till varenda term. Så jag multiplicerar den med 2. Så har jag förlängd med 2. Så har jag 4i. 4a. Förlåt. Och sen förlänger jag den med 2. Positiv 2. Så positiv 2B. Förlänger 6 med 2. Är lika med 12. Och sen har vi, vi gör ingenting för den andra ekvationen. 2b är lika med 2. Adderar vi ledsvis och det här är 0. Så har vi 7a är lika med 14. Dividerar med 7, dividerar med 7 har vi a är lika med. Den här blir 1, 2. När man är klart med den så använder vi vilket som, men jag, som jag sa, jag vill inte använda negativa, så den här vill jag inte använda. Då använder jag ettan istället. Där är en annan penna. Så använder jag ettan. Så har jag 3a minus 2b är lika med 2. 3 multiplicerar med 2 minus 2b. Nej. Jag skulle använda ajajaj. Jag skulle använda ettan, ja. Inte tvåan. Alltså 2a plus b är lika med
6. Är det mycket bättre? 2 multiplicerat med 2 är a plus b är lika med 6. Och då har vi 4 där. Motsatsen är 4. Motsatsen är 4. Så b är lika med 2. Så lösningen för b är a är lika med 2 som vi har fått där. Och b är lika med 2.